Nej, det här står kvar här ute. Jag drar nu, jag jobbar inte mer idag. Du, vänta. Jag vill bara höra vad du tycker. Ja. Har inte jag rätt att vara med på föräldrakursen och på förlossningen? Ja, men om inte Åsa vill så... Alltså... Men vänta nu, har inte vi papperna rättigheter, eller? Alltså, jag är inte så insatt i det där, men mamman bestämmer väl. Ja, det är ju rättvist. Nej, men det är hon som bär på barnet. Men försvarar du henne? Vad fan är frågan om? Nej, absolut inte. Jag försöker bara sätta mig in i hur hon tänker. Jag klarar mig inte utan dig. Inte... Du fattar väl? Hej! Vad gör du här hemma? Filip, det stod en flaska whisky här för någon vecka sedan. Var är den? Ja, inte vet jag. Den kanske har gått åt. Jag behöver en drink. Men mamma, vad är det som har hänt? Va? Det är bra. Det är bra. Säkert? Ja, jag vet inte vad som tog åt mig. Jag brukar väl inte gråta, men jag är trött. Vila lite. Jag ska. Tack. Oh. Nu tror han att jag är en hysterika. Nej då. Jag var hos Johan förut. Han såg förskräcklig ut. Är det mitt fel att det har blivit så här? Nej då. Jag följde bara mitt hjärta. Det har gjort ont att se dig på sista tiden, Charlotte. Det är så svårt att inse att det... Att han ska i fängelse är så förutmjukande. Det behöver faktiskt inte bli så. Lova mig att du aldrig mer träffar honom. Och att du kommer tillbaka till mig. Vad menar du? Ja, då garanterar jag att Billy Joe håller tyst. Och så lovar jag att riva vittnesmålet. Ja, de här sista veckorna vill jag bara vara som en vanlig blivande mamma. Mm. Du, när ska Magnus flytta ifrån Kristin, har han sagt det? Nej. Hej, lämnar ni alltid dörren öppen? Du kan ju fråga honom. Vadå? Linn undrar när du tänker flytta ifrån Kristin. Ja, men när jag berättar om barnet blir flytten naturlig. Mm. När kommer du göra det då? Du har flera månader på dig att berätta. Men jag ska bara få några dagar. Men jag föder snart, Magnus. Jag ska berätta, men varför är du så arg för? Det blir bara värre och värre. Jag menar, hade vi berättat för Fredrik igår, då hade han inte kommit hit idag. Och hur kunde du bara föreslå honom att han skulle skjutsa mig till föräldrakursen? Får jag fråga dig en sak, Magnus? Vill du leva tillsammans med Åsa och vill du ha barnet? Vad har du med det här att göra? Ja. Att det verkar inte så. Gör slut med Kristin då. Så, nu ska du se att det händer något. Du skämtar. Menar du att jag skulle återvända till dig? Jag har hela tiden velat ha dig tillbaka, Charlotte. Det vet du. Vi kan börja om igen. Nej. Du vill bara ha mig som ett kuttersmycke eller en inredningsdetalj som du kan visa upp för dina vänner när helst det behagar dig. Sån har du alltid varit. Det där är inte dina ord, Charlotte. Förnekar du mig mina egna ord? Nej, Charlotte. Lyssna lite på mig nu. Jag tror på oss. Vi är ett bra team, du och jag. Snälla, Carl. Du är oförmögen att känna en enda verklig känsla. Du pressar mig att komma tillbaka med ett falskt vittnesmål. Din jävel. Johan är oskyldig. Hon har faktiskt erkänt det. Jag förstår att sanningen gör ont. Han sa att jag skulle se upp med dig och
erkännandet. Att jag inte lyssnade på honom. Du har hans liv i dina händer. Det är ditt val. Får jag det där? Du gör det enda rätta. Jag vet. Jag ska bara ordna med några saker så kommer jag tillbaka. Bra. Då ses vi sen. Jag är glad för det här, Charlotte. Jag med. Skulle vilja prata med dig. Kan du komma in? Ja. Fast jag förstår inte vad ni skulle kunna erbjuda som inte Carl kan. Du är så jävla vidrig. Vi utnyttjar alla som är dumma nog att lita på dig. Ja, men det där lät ju väldigt rart. Så låtsades du vara kär i mig för att få mig att försvara dig mot Kristin. Jag har aldrig känt mig så lurad i hela mitt liv. Du, det var du som drev på kärlekshistorien. Inte var jag i alla fall. Och så har du legat med pappa också. För att få dem att dansa efter din pipa. Du vet väl vad vi män kallar kvinnor som du? Intelligenta. Lägg av nu, Filip! Nej, du hör ju själv, Kristin. Din brors sårade manlighet går i före affärerna. Det är ingen idé att vi fortsätter det här mötet. Du, nu lugnar du ner dig. Snälla ni, kan inte bara ta ett djupt andetag båda två? Johan. Är du här? Jag förstår om det här är jobbigt för er, men nu får ni försöka svälja stoltheten och se professionellt på den här situationen. Det har Linn gjort hela tiden. Okej. Jag håller med om att Lina har varit taskig mot dig. Men du kunde faktiskt ha lärt dig någonting från förra gången ni var ihop. Du... Ja, men kan vi inte bara släppa det där nu? Okej. Alla är glada? Till saken då. Det finns många anledningar varför jag och Filip vill att du ska gå tillsammans med oss i det här. Vi är alla tre engagerade i tidningen och Good Life. Riktigt engagerade. Pappa vill bara sätta oss på plats. Han är inte dugg intresserad av att driva något mediaföretag. Nej, men han har pengar. Tror du han kommer satsa dem på tidningen? Uppriktigt sagt så vet jag inte. Det är lite svårt att veta om er far håller sitt ord eller inte. Men om han nu gör det så ger han mig en mycket stark position. Så vem väljer du? Thank you.